Hallå, välkomna till min presentation av, som jag har kallat, introduktion till rättssystemet. Det är en presentation om hur, alltså lite baskunskaper vi behöver för att kunna jobba med den juridiska kurs som vi håller på med. I det här fallet så är det i kursen privatjuridik som jag mest riktar mig till. Man kan använda det här såklart i vilken kurs som helst, i vilket sammanhang som helst. Men jag pratar om det här med mina privatjuridikelever. Och då kan man börja med så här, varför ska jag ha en baskunskap om det svenska rättssystemet? Så juridik är i grund och botten en problemlösningsmetod, alltså i huvudsak inte liksom så här bara att nöta in massa faktakunskaper, massa begrepp och sådär. Men för att vi ska kunna använda den juridiska metoden som jag pratar om i en annan lektionsserie, så behöver vi den här baskunskapen. Det vill säga, vi måste lära oss saker utantill också för att vi ska kunna hitta rätt in i metoden, hitta rätt bland våra källor för att vi ska kunna lösa problemen i enlighet med den juridiska metoden, som ju är det mest spännande med juridiken. Men vi behöver också den här baskunskapen. Så i mina kurser så pratar jag mycket om centrala begrepp och centralt innehåll som man liksom behöver ha med sig för att det ska gå snabbt och enkelt och lätt och fint och lösa de här juridiska problemen vi ställs inför. I den här introduktionen till rättssystemet så har jag valt att prata lite om begreppet normer, rättssystemets indelning och om domstolarna. Ja, jag tänker att jag kör igång på en gång och snackar lite om begreppet normer. Man brukar säga att vi har tre olika typer av normer. Sociala regler, moralregler och rättsregler. När jag ställer frågan i mina klassrum, vad är en norm? När jag börjar med den här kursen så får jag nästan alltid svaret att en norm, det är en oskriven regel. Och absolut, en norm kan vara en oskriven regel. Och de flesta normer är säkert oskrivna regler. Men de normer som vi jobbar mest med i den här kursen och inom juridiken, det är de skrivna normerna. Det är rättsreglerna, det kommer jag till sen. De normer som normalt sett inte är nedskrivna, det är de sociala reglerna och de så kallade moralreglerna. De är absolut inte oviktiga för juristen, men det är rättsreglerna som liksom är arbetsredskapet nummer ett, om man säger så. Ett samhälle, det byggs upp av normer, och en norm, det är då ett samlingsbenämning på någonting som talar om för oss hur vi ska bete oss mot varandra, hur vi ska vara i en viss given situation. Det hänger ihop med begreppet, ordet normal, alltså vad det är normalt att göra. Och det är ett problematiskt begrepp, tycker jag, vad som är normalt, för att då har man ju också sagt att om man då gör på ett annat sätt så är det onormalt. Men vad jag ska komma in på lite grann nu i början här, det är att vi kan ha olika uppsättningar av normer. Vi kan ha olika sociala regler eller moralregler. Och så fort vi börjar prata om att någonting är normalt, så är ju något annat onormalt också. Och det kan vara lite problematiskt. Men någonstans så hänger de här orden ändå ihop, ju, norm och normal. Och kommer väl av att på något sätt så har vi ändå i många sammanhang en hyfsad samsyn kring hur man ska bete sig och vara. Bra. De kan vara mer eller mindre föränderliga. Och som sagt var, så ska vi prata om sociala regler, moralregler och rättsregler. Jag tänker inte hänga kvar vid den här bilden för länge, utan jag kör igång direkt här med sociala regler. En social regel, ja, men det handlar då om, som sagt var, hur vi ska bete oss mot varandra. Det ligger ju i definitionen av begreppet norm också, hur vi ska vara. Ett exempel då, det är en social regel som jag har, det är när jag träffar nya människor. Kanske inte alla mina nya elever hela tiden i 32 klassrum, för det blir väldigt mycket handskakning. Men annars, om jag träffar en ny kollega eller om jag träffar en elev i ett mindre sammanhang eller så där, så första gången jag gör det så tar jag gärna i hand och så säger jag: "Hej, jag heter Daniel." Typ så. Och det där är ju ganska vanligt, eller hur? Att vi gör, att vi tar i hand när vi hälsar på någon för första gången. Då skulle vi kunna säga att det är en social regel. Det är ju inte så här att jag blir inte sur på någon om de inte hälsar på mig, fast jag kan ju tycka att det är lite konstigt om man inte tar i hand så när man träffas första gången. Men man måste ju inte göra så, liksom. Därför är det en social regel och inte det som vi kommer in på sen, som kallas rättsregler, för de måste man följa. Oj, här kom mycket på en gång. Strunt i det, vi låter det vara. Sociala regler, de skiljer sig i tid och rum.
alltså tid, de är lättföränderliga, kan förändras snabbt. Så vad som är en social regel idag är inte alls säkert att det är en social regel sen. Många av er som lyssnar på det här kanske är i gymnasieålder, eftersom jag med den här filmen i alla fall riktar mig framförallt till gymnasieelever. Och då kan man ju tänka så här att ni har förmodligen inte alls samma uppsättning av sociala regler som jag har. Trots att jag ser ung ut så är jag ju faktiskt inte riktigt så ung som jag kan verka. Vilket gör att det kan bli en viss konflikt mellan er och mig. Om jag tycker att vi ska ta i hand när vi ses och ni inte alls tycker det, och då blir det ju en konflikt. Och det här kan ju skilja då i tid, alltså olika generationer. Men det kan ju också såklart förändras inom en generation. Att jag förändras, att jag utvecklar andra typer av sociala regler. Det kan skilja mellan olika kulturer. Alltså här hos oss, lite slarvigt uttryckt då, är det ju vanligt att vi tar i hand när vi helst träffar någon för första gången. Om du åker till Frankrike så kanske du får en kindpuss istället. Då skiljer det i rum, det vill säga olika platser. Så kulturer kan ju vara beroende av tid, men också rum, såklart. Och det finns ju också i vårt samhälle många människor som inte tar i hand. Till exempel kvinnor som inte tar i hand med män när man hälsar på varandra. Och det där är ju, eller män som inte tar i hand med kvinnor, det är ju samma sak. Det där kan ju då uppstå, alltså det kan ju uppstå det som vi kan kalla kulturkrock, när olika sådana här sociala regler liksom kolliderar med varandra och inte riktigt stämmer överens med varandra. Och det får man ju bara acceptera i ett mångkulturellt samhälle, att vi har den här typen av olika sociala regler. Vadå mångkulturellt samhälle? Då har vi väl alltid haft ett mångkulturellt samhälle, för vi har alltid haft olika generationer där den gamla generationen alltid har sagt att det är något fel på den unga generationen för att de inte gör exakt som den gamla generationen har gjort. Det vill säga, de har en annan uppsättning av sociala regler. Det här får man ju bara lära sig leva med. Det är ju jättefint att vi kan ha olika sociala regler, tänker jag spontant ur eget perspektiv. De är inte juridiskt bindande. Jag är här nu eftersom allting kom på en gång, så pekar jag lite med muspekan. De är inte juridiskt tvingande eller bindande. Det vill säga att man måste inte följa dem. Och det gör ju också att det är helt okej att ha olika sociala regler. Det är också den mest föränderliga normen. Den förändras som sagt var över tid och i olika rum beroende på var vi är. Moralregler, det är, man skulle kunna säga att det är sociala regler som väldigt många i ett samhälle är överens om att man ska göra på ett visst sätt och som kanske har lite större betydelse också. Alltså inte bara så här, jag tycker inte att det är en moralregel för mig i alla fall att man måste ta i hand när man träffas, för att det är inte omoraliskt fel att inte ta i hand när man träffas. Men det kan ju vara så att några tycker att det är omoraliskt fel att ta i hand. Och då är det en moralregel för dem i så fall. Men man brukar prata om moralregler som någonting som många i ett samhälle kan skriva under på, som är ganska viktiga för samhällets funktion till exempel. Men även här kan vi ha så kallade kulturkrockar, lite slarvigt uttryckt då. Alltså, vissa kvinnor måste täcka håret och så tycker andra att det är förkastligt. Och så är det olika moraluppfattningar som krockar där liksom. Och då har vi en sån här så kallad kulturkrock igen. Men vi är ju fortfarande på icke-juridiskt bindande rättsregler. Jag kommer till det sen. Men även om den här är liksom, här, man får ju göra på ett annat sätt. Det finns ingen lag som säger att man måste bete sig på ett visst sätt. För i så fall så är det en rättsregel, kommer vi till sen. Den är lite svårare att förändra än den sociala regeln. Lite mer bestående både över tid kanske och större rum. Alltså en större geografisk enhet skulle det kunna vara. Och de är inte juridiskt tvingande / bindande. Vi måste inte följa dem. Men det fina här det är att ibland så är tillräckligt många överens om en rättsregel eller om en moralregel, och den anses vara så pass viktig så att man lyfter upp den till att bli en så kallad rättsregel, som jag kommer in på i nästa slide. Alltså, då blir det juridiskt tvingande / bindande. Man kan tala om misshandel. Det har inte alltid varit olagligt att slåss. Inte i alla sammanhang. Framförallt inte så har det inte alltid varit olagligt att slå barn, vilket ju är jättemärkligt. Men det här är ju, nu glömde jag igen att kolla upp exakt vilket år det var, men det är ju någon gång på 70-talet, om jag inte minns helt fel, som det blev olagligt att slå sina barn.
Och det kan vi tycka idag är supermärkligt. Och det tyckte man förmodligen på 60-talet också, att det var supermärkligt att man fick slå barn. Men det var inte olagligt. Men till slut så var vi helt överens om att men vi måste ju ha en lag på detta. Och då blev det en lag. Och en lag är en form av rättsregel. Okej. Rättsreglerna då. Här har vi juridikens fundament. Det är här liksom juristerna finner svar på sina frågor, på de här juridiska problemen som vi omgärdas av överallt och som finns runt omkring oss och som är juridiken att lösa de här problemen. Svaren på de juridiska frågorna hittar vi i våra rättsregler. Det är juridiskt bindande, tvingande regler som handlar om, precis som de andra normerna, hur vi ska bete oss mot varandra, hur vi ska lösa olika konflikter och så vidare. Men skillnaden då är att de här måste vi följa. Ja, lite slarvigt. Längre fram i den här kursen så kommer jag säga att det finns rättsregler som vi kan välja att göra på ett annat sätt med. Men vi lär oss än så länge att rättsreglerna, de ska vi följa. Det består av grundlag, lag, eller lagregler skulle man kunna säga, förordningar, myndighetsregler. De här fyra, jag ska snart säga mer om de här fyra faktiskt, så jag fastnar inte vid dem nu utan jag försöker komma vidare så fort som möjligt. De här fyra kallar vi för Sveriges författning. Ibland, det är lite förvirrande för ibland använder man författningen och så menar man bara grundlag. Men man kan använda Sveriges författning som en samling på alla de här fyra rättsreglerna. De ska jag prata vidare om alldeles strax, så de låter jag vara lite grann. Men jag kan säga att det är då, de måste vara skriftliga och det är juridiskt tvingande, bindande. Sen har vi åtminstone två andra rättsregler som jag brukar prata om i den här kursen. Juridisk doktrin. Och juridisk doktrin, det betyder juridisk litteratur. Ett lite finare ord för juridisk litteratur. Det vill säga typ uppsatser, böcker som forskare skriver inom juridiken och så vidare. Sånt som kanske används som undervisningsmaterial på universitet och högskola, kurslitteratur där. Det skulle man faktiskt kunna hävda är, i vissa fall i alla fall, om det har en hög status, liksom, fungerar som rättsregler. För grejen med rättsreglerna är att du ska kunna använda dem för att lösa ett juridiskt problem. Och det kan man göra med viss typ av sån här juridisk litteratur. Min kursbok, nu fick jag ett jätteslitet exemplar här, men det här är en kursbok, finns många andra bra kursböcker också i privatjuridik. Det är inte juridisk doktrin skulle jag säga, den har liksom inte den statusen. Den är bra för det vi gör, men den liksom funkar kanske inte att hävda i domstol så. Vanligare att vi faktiskt använder i våra kurser här, det är rättspraxis, även om i årskurs 1 när vi läser privatjuridik så brukar vi inte komma in jättemycket på rättspraxis. Lite grann är vi inne och tittar på det. Men rättspraxis, om vi börjar med ordet praxis, så betyder det typ så som vi brukar göra. Praxis för mig är att när jag har en lång lektion så brukar jag lägga en rast ungefär mitt i. Det vill säga, jag brukar göra så och eftersom jag kommer göra så med er, mina elever, så kommer ni lära er att det är så vi brukar göra här. Så därför kommer ni när det börjar närma sig halva lektionen att börja känna att nu är det dags för rast. För det är praxis. Vi brukar göra så. Rättspraxis betyder då hur brukar man göra inom juridiken? Och vem är det som bestämmer hur man brukar göra inom juridiken? Jo, men det är ju de som tillämpar till exempel lagen här uppe. För en dom, det vill säga domstol. Så när vi pratar om rättspraxis så pratar vi om tidigare domar. Och då gäller det domar från alla olika domstolar. Det finns ju viss del i allmänbildningen att man ska känna till att det finns olika typer av domstolar. Men längre fram i den här lektionsserien så kommer jag också prata om de olika domstolsformerna, typerna. Men vi tar till exempel då de så kallade allmänna domstolarna där man prövar tvister om till exempel en bodelning i ett äktenskap. När man separerar och så ska man dela upp egendomen, så kan man pröva en tvist i tingsrätten som är första instans i de allmänna domstolarna. Och
Nästa instans kallas hovrätten och tredje sista kallas högsta domstolen. Ni känner igen de här begreppen, men jag ska prata mer om dem sen också. Men då kan man säga så att domar från alla de här tre instanserna bildar rättspraxis, så som man brukar döma. Vad ska man ha det här till? Alltså, på vilket sätt är detta en rättsregel som vi kan tillämpa? Jo, för att om det är så här, vi tar ett exempel. Om någon slår mig på käften oprovocerat så att jag bryter näsbenet. Det borde vara en ganska vanlig följd av att man slår någon rakt på näsan att näsbenet går av. Vi säger det, och så vet vi massa andra saker också, men det här är liksom kärnan i det. Det är oprovocerat, slagit med knuten näve, träffat näsan, näsbenet går av. Och så ska tingsrätten fatta ett, och så det här då lyckas man bevisa och så, och så ska tingsrätten då utdöma ett straff, en påföljd. Och då har man ju, det kommer vi också jobba med längre fram sen, men varje brott har liksom en, det finns en straffskala för varje brott. Så att man kan ha liksom från böter till exempel upp till fängelse i 2 år eller fängelse i ett halvt år eller fängelse ett halvt år till fängelse i 2 år eller någonting sånt. Det är olika straffskalor. Och då måste man liksom så här, men vilket straff ska vi utdöma just i den här situationen? Och då så kanske man har sån tur att det finns 10 andra domar som handlar om exakt samma sak. Någon som oprovocerat blir slagen på näsan så näsbenet går av. Och då ser man att vi brukar utdöma det här, villkorlig dom till exempel. Eller böter eller 6 månaders fängelse eller vad det kan vara. Och då använder man det och så säger man vi dömer på samma sätt. Det vill säga att därför bildar rättspraxis en rättsregel för att den hjälper oss förstå hur vi ska agera i en viss situation, hur vi ska döma i en viss situation. När vi pratar om prejudikat, då är det den del av rättspraxis, alltså det här är ett begrepp som tillhör det här begreppet. Men den del av rättspraxis, den del av de tidigare domarna som kommer ifrån den högsta instansen, bland de allmänna domstolarna är det högsta domstolen, det bildar prejudikat. Och skillnaden på ett prejudikat och övriga domar, övrig rättspraxis ifrån tingsrätt och hovrätt då till exempel, det är att prejudikatet måste en annan domstol i framtiden ta hänsyn till på något sätt. Så finns det ett prejudikat på den här situationen, slå oprovocerat på näsan så näsbenet går av, då måste man liksom använda det sen. Inte så att man måste döma på exakt samma sätt, men man måste i alla fall titta på det och sen så får man väl motivera i så fall varför det skiljer sig åt ifrån det här fallet om man nu vill utdöma ett annat straff till exempel. Ja, det, nu exemplifierar jag med straffrätten. Rättspraxis används ju liksom även i andra delar av det juridiska systemet. Som den där med bodelningen jag pratade om. Hur brukar man göra? Ja, men då bildas det rättspraxis för det till exempel. Alla de här sakerna med straffrätt och bodelning och familjerätt och alla begrepp jag bara slänger omkring mig nu, det kommer vi till i den här kursen. Vi har fokus just nu bara på, det är bara exempel för att vi ska förstå de begrepp vi har framför oss. Just nu jobbar vi med begreppet rättsregler och de olika formerna av rättsregler här. Och sen kan man också säga att det finns internationell lagstiftning som påverkar då hur vi ska bete oss i Sverige. Det vill säga att det blir också då en rättsregel som ska fungera här i Sverige på något sätt. Viss typ av internationell lagstiftning är ganska, man kan säga så här att man kan följa den om man vill eller så gör man inte det. För det händer ändå inte så himla mycket om man inte följer den. Och viss typ av så här internationell lagstiftning, till exempel EUs lagstiftning, EUs olika rättsakter, måste vi följa. Och vi är bundna direkt av dem. Och då får de ju, då kan man nästan säga att de liksom gäller innan till och med vår svenska grundlag ju. Ja, vi kommer inte jobba jättemycket med internationell lagstiftning, eller ingenting egentligen i privatjuridiken med internationell lagstiftning. Det gör vi senare, framförallt i årskurs 3 i min kurs Rätten och samhället som jag har där. Men strunt i det nu. Jag pratade om i vilken ordning de gäller, höll jag på att säga. Det gjorde jag inte, men jag sa att ibland så gäller internationell lagstiftning före grundlagen. Och då kan man ju fundera på hur hänger de här ihop och i vilken ordning gäller de. Och då ska vi titta på Sveriges författning, grundlag, lagregler, förordning och myndighetsregler. Hur hänger de ihop? Och då kommer allting på en gång. Vi får köpa att det är så, helt enkelt. Jag har en liten bild här som jag har valt att kalla för rättsregelpyramiden. Egentligen så brukar man nog använda begreppet rättsregelhierarki. Att det finns en hierarkisk ordning
bland rättsreglerna. Så att, och det betyder ju, precis som i andra sammanhang där vi använder hierarkiska ordningar, att någonting är överordnat något annat. Och då finns det faktiskt ett fint latinskt begrepp som vi ska snobba till det lite med och lära oss nu. Och det, ja, varför ska man lära sig juridiska begrepp? Jo, men för att de används i juridisk litteratur, de används i det juridiska samtalet, och då behöver vi liksom känna till dem för att förstå dem. Men det kommer inte vara hundratals latinska begrepp i min kurs i privatjuridik. Jag kan säga att det är detta, och sen finns det kanske tre till jag brukar använda, någonting sånt. Men det som ni har framför er nu, lex superior. Ja, jag tycker att det kan vara lite kul att kunna faktiskt. Och sen så tror jag att det finns en pedagogisk knep med att lära sig det också. För att om du lär dig någonting, alltså de här sakerna kanske du känner igen innan, att det finns en grundlag, att det finns lagar, såklart förordning kanske du har talat om. Att det finns något som heter myndigheter. Du kanske redan vet att det är riksdagen som stiftar grundlag, alltså som bestämmer om grundlagen. Du kanske redan vet att det är riksdagen som bestämmer om lagarna också. Du kanske redan vet att det är regeringen som bestämmer över förordningarna och myndigheterna som bestämmer över sina regler, myndighetsreglerna och så vidare. Men om vi liksom ska lära oss någonting nytt och fördjupa vår kunskap, så kan vi behöva knyta upp det kring någonting helt nytt. Och där kan ju då lex superior bli ganska bra, för det kanske är helt nytt för er. Lex superior betyder att den rättsregel som har högst, alltså som har högre rang än någon annan, den gäller också före den. Så finns det en konflikt mellan två rättsregler, så gäller den som har som står högst i rang. Och vilken är det då som är högst i rang? Jo, men det är grundlagen. Och den här pyramiden har jag skapat bara för att visualisera hur jag tänker lite grann. Men den är ju lite tokig på det sättet att en pyramid bygger man ju normalt sett underifrån. Det är ju klantigt att börja bygga pyramiden uppifrån, för den kommer ju bara rasa ner hela tiden, eller hur? Men min rättsregelpyramid bygger vi uppifrån. Vi bygger den med grundlagen. Grundlagen som bildar de här första väggarna som kommer vidgas neråt här. Men det är ändå samma vägg, ser ni, som börjar här uppe och som går hela vägen ner. Och grundlagen sätter spelreglerna för allt annat i samhället, för alla andra rättsregler i samhället. Så då kan man säga så här, hur funkar den här lex superior då? Jo, men om en lag står i strid, det vill säga på något sätt reglerar någonting som inte är okej enligt grundlagen, ja, då gäller inte den lagen. Då gäller istället grundlagen. Detta är huvudregeln, sen ibland så står det faktiskt i grundlag att en annan lag kan gå in och bestämma över sig. Men det tar vi en helt annan gång. Vi lär oss nu huvudregeln att det är grundlagen som bestämmer. Inom ramen för det som grundlagen har satt upp så får lagen sen utveckla detta mer. Med mer detaljer. Och så går vi vidare. Lagen innehåller då en hel del detaljer, men ibland så behöver vi ännu mer detaljer. Och då kan regeringen bestämma att tolka lagen. För en förordning är ofta en tolkning av en lag. En förordning är ofta en tolkning av en lag. Och då kan det komma in ännu mer detaljer. Men det är fortfarande så här då liksom att man får liksom inte hålla på med någonting som står i strid med lagen. För att förordningen är underordnad lagen, som är underordnad grundlagen. Och sen tar vi myndigheterna, våra svenska myndigheter, polisen, Skolverket, olika sociala myndigheter. Jag kommer inte på vad de heter, varför det är. Strunt samma, det finns massvis med myndigheter. De får ju också komma med egna regler sen. När de har läst grundlag och lag och den förordning som gäller för dem, så får de liksom vidareutveckla det här. Men de får inte hitta på massa saker som är direkt i strid med det som finns i de här överordnade. Det är det lex superior betyder. En överordnad går före en underordnad. Jag har exemplifierat här med varför vi behöver de här olika nivåerna. Alltså grundlagen reglerar bara själva ramen. Där står inte alla detaljer. Till exempel så står det i regeringsformens 2 kapitel 18 § att man har rätt att gå i skola. Men det gör ju inte oss klokare. Vad då man har rätt att gå i skola? Ja, men vad ska man med skolan till? Hur ska den se ut? Hur ska den organiseras? Det vet vi fortfarande inte. Utan vi behöver mer detaljer. Och det får liksom inte plats i våra 4 svenska grundlagar. Regeringsformen, tryckfrihetsförordningen, yttrandefrihetsgrundlagen och successionsordningen. Utan vi behöver mer detaljer. Och där har vi lagen. Lagen, till exempel då, för att
återknyta till det här med skolan. Där har vi en skollag bland annat. Och den är generell, den gäller för alla skolformer. Det vill säga att ja, den innehåller ju betydligt mycket mer detaljer än det här, men det kan inte innehålla allt som har att göra med gymnasiet. För då skulle det bli en jättestor lag om den skulle innehålla allt som har att göra med gymnasiet och högstadiet och mellanstadiet och lågstadiet och förskoleklass kanske också, nu kommer jag inte ihåg om det regleras i skollag. Så. Men ni förstår precis vad jag menar, kanske. Utan då har man gett i uppdrag, istället så har regeringen liksom fått möjlighet då att vidareutveckla det här och sätta sin prägel på skolpolitiken genom att de får tolka lagen och utfärda förordningar. Och förordningen, som vi gäller för oss på gymnasieskolan, kallas ju gymnasieförordningen, och den får ju då som sagt var inte strida mot lagen, men den får vidareutveckla lagen och göra den mer detaljerad och mer praktiskt användbar. Och sen i sin tur så har vi massa myndigheter som jobbar på uppdrag av regeringen med att liksom förverkliga de här sakerna som regeringen vill ha ut. Och då får de komma på egna regler, föreskrifter som kallas myndighetsregler eller myndighetsföreskrifter. Till exempel Skolverket. Det är de som skriver kunskapskraven, det är de som bestämmer alltså de här väldigt detaljerade frågorna om hur det ska vara ute i skolorna. Det gör varken regering eller riksdag, utan det har man lämnat över till myndigheterna. Så, ja, det blev en lång prata, var inte riktigt meningen, men jag tänker ändå att, jag ska bara superkort sammanfatta, det är inte jättemycket nytt jag lärt oss, även om jag har använt många ord när jag har sagt det. Sån är jag helt enkelt. Vi har lärt oss att det finns någonting som heter normer. Och att det finns tre typer av normer. Sociala regler, moralregler och rättsregler. Sen har vi jobbat vidare med begreppet rättsregler och konstaterat att det är till exempel Sveriges författning, grundlag, lag, förordning och myndighetsregler. Så sa vi också att ibland kan litteratur, juridisk doktrin, vara en sån här rättsregel. Alltså rättsregeln som då är tvingande, bindande. Så vi kan använda den till exempel i domstol. Och att vi också har någonting som heter rättspraxis. Det vill säga tidigare domar. Och en del av dem är från högsta instans. Och då kallar vi dem för prejudikat. Sen gick jag in och tittade lite på det här med hur författningen hänger ihop. Och vilken ordning de gäller i. Och varför vi har olika nivåer. Och där blev lex superior ett centralt begrepp. Alltså en överordnad rättsregel gäller före en underordnad. Bra, hej!